Dios le bendiga, hermanitos. Gud välsigne er bröder. Qué bueno verlo, hermanito. Mycket bra att se er här igen. El primer día de la semana. Det första dagen i veckan. El domingo. Söndagen. Hoy día celebramos algo muy importante, hermanito. Idag så firar vi något väldigt viktigt idag. Como decía el hermano, ¿verdad? Estamos celebrando, ¿verdad? La Pascua. Och som broder Wilson sa att vi firar påskdagen. Påsken. Eso es lo más principal en nuestra vida cristiana. Och ännu mer viktigare, Lo más viktigt. det mest viktigaste är la Pascua. Påsken. El día de hoy. Ja, den viktigaste dagen är påsken, denna dag. Cuando el Señor Jesús resucita, ¿verdad? När Herren Jesus, då han uppstod. ¿Qué sería de nosotros si nuestro Jesucristo no hubiera resucitado? Vad hade blivit av oss om vår Herre inte hade återuppstått? Si nuestro Señor Jesucristo no hubiera resucitado, ninguno de los que estamos aquí estaríamos aquí. Om Jesus inte hade återuppstått så hade ingen av oss varit här idag. No tendríamos esperanza. Vi hade inte haft något hopp. La resurrección es lo más importante, hermano, en nuestra vida. Después de haber hecho todo lo bueno al Señor, lo mataron. Efter idag, denna Jesus uppståndelse är det viktigaste dagen för oss, och efter att alla de där goda gärningar Jesus har gjort så dödas han. Lo mataron, lo asesinaron, hermano. De dödade honom. Pero él no quedó muerto, él resucitó. Y por eso estamos aquí, hermanito. Men han låg inte död efter det, han återuppstod. Primero una cosa pequeñita aquí, algunas fotos de lo que no es la Pascua. Och innan vi börjar så ska jag visa, så finns det några bilder som visar klart och tydligt att det inte är det egentliga påsken. Eso no es Pascua, hermanito. Det där är inte påsk, bröder. En mi país se utiliza este conejito de Pascua y se pinta bien bonito el conejito de Pascua y se le da a todos los niños en mi país. I mitt land så hade vi de här påskhararna med, och de här äggen, man ritar de här äggen väldigt fint och dekorerar dem och hade sådana saker i mitt land. De allá donde yo vengo, de Chile, allá se le entrega a todos los niños un conejito de Pascua. Där vart jag bodde så gav man en av de här äggen till varje barn. Acá se usan los pollitos. Och här i den här bilden så använder man sig av kycklingarna. Los pollitos de Pascua. Påskkycklingarna. Y eso no es de Pascua, hermano. Och det där har ingenting med påsken att göra, bröder. Rapidito, eso está tomado por acá. Lite snabbt, den här bilden är tagen här i Luleå. Y esto también se usa acá en este país, en Suecia. Och här i Sverige så använder man sig mycket av de här häxorna också. Eso está tomado en una de las ciudades por aquí cerca. Och den här bilden är tagen i närheten av en stad här. Y ahí por todas las ciudades se ponen estas cosas, hermanos, para celebrar la Pascua. Och i alla städer så ställer man upp den här inför påsken. Hay un ranking que yo estuve mirando y decía que una de las tradiciones más extrañas de Pascua es precisamente esta bruja que se usa acá en Suecia para celebrar la Pascua. Och det fanns en lista på de konstigaste eller annorlundaste saker och ting man använder till påsken, och häxan var en av dem. La Pascua, eso no es la Pascua, Jesucristo es la Pascua. Det här är inte påsken, Jesus Kristus. Y de eso vamos a hablar hoy día, a eso le vamos a dar importancia en el día de hoy. Och det är det vi ska tala om idag. Que nuestro Señor Jesucristo, ¿verdad?, resucitó. Om att Jesus Kristus, att han återuppstod. Vamos a empezar este domingo con un versículo muy conocido, hermanito. Está en Juan, capítulo 1, verso 29. Vi ska börja med den här predikan med att läsa ett väldigt känt bibelställe, Johannes evangeliet 1:29.
Esto es al comienzo de cuando Jesucristo inicia su ministerio, hermano. Juan el Bautista se encuentra con Jesucristo. Det här är i början av Jesus hans ministerie och hans uppdrag. Här då han möter Johannes döparen. Juan el Bautista, inspirado por Dios, hermano, recibe esta revelación grande que podemos leer aquí. Och Johannes döparen, han med full med den heliga anden blir visad det som står här i den här texten som vi kan nu läsa idag. Y nosotros la podemos leer ahora, hermano. Och vi kan läsa den nu. Dice así. Det står så här. El siguiente día vio Juan a Jesús que venía a él y dijo: He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Vers 29. Nästa dag såg han Jesus komma och han sade: Se, Guds lamm som tar bort världens synd. Amén. Vamos a orar. Padrecito Santo, Amén. querido Señor, que nos ayude a esta hora, Padrecito Santo, con su Santo Espíritu, Señor, que nos ayude, Señor, a llegar a entendimiento con su palabra, Señorcito Santo, que el enemigo no pueda entrar aquí a este lugar, Señor, que no pueda cambiar la idea, los pensamientos, Señor, que cada uno de los que estén aquí, Señor, reciban la palabra limpia, Señor, como es, Padrecito Santo. Bendiga a los hermanos que están aquí, Señor. Ayúdeme a mí también, Padrecito Santo, le ruego, Señor, que me ayude, Padre, Señor, a llevar su palabra, Señorcito, a los hermanitos que están aquí, Señor. Bendiga a los hermanos, Señor, ayúdalos, Señor, a entender, a comprender el propósito, Señor, que Dios tiene para con la vida de ellos, Padrecito Santo. Bendiga a cada uno de mis hermanitos, Señorcito. Le ruego, Padre, en el nombre de Jesús. Ayude, Padre, en esta hora, Señor. Bendiga, Padre, con su palabra, Señor, a esta hora, Señor. Confirme la palabra, Padre, en el nombre de Jesús. Le rogamos, Señorcito Santo. Gracias, mi Señor. La muerte de Jesucristo, hermano, no es algo que se le ocurrió de un día para otro al Señor, a Dios Padre. Att Jesus död är inte något som Gud kom på genom slumpen. Aquí vemos que cuando Juan el Bautista por primera vez ve a Jesucristo, ¿qué dice? Här ser vi att då Johannes döparen ser Jesus för första gången, så säger han följande: He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Se, Guds lamm som tar bort världens synd. Dios le había hablado a Juan. Gud hade talat med Johannes. Juan estaba cerquita de Dios. Johannes var väldigt nära Gud. Juan y Dios en verdad estaban cerca, por eso él podía recibir estas palabras del Señor. Och eftersom att Johannes var så nära Gud, så fick han veta av det som Gud hade planerat. Los que están cerquita del Señor conocen las cosas profundas de Dios. De som är nära Gud, de som har gemenskap med Gud, de får veta av det som är av Gud. Cuando uno está cerca del Señor, ¿verdad? Dios le muestra cosas maravillosas. Då man är nära Gud så visar Gud väldigt fina saker. Le pido a Dios que todos estemos, que queramos estar cerquita de Dios. Jag vet till Gud att vi alla har en gemenskap med Gud, att vi alla är nära honom. Que queramos estar más cerca de Dios. Att vi har viljan av att vara nära Que honom. tengamos hambre de Dios. Att vi är hungrade av Gud. Porque lamentablemente mucha gente le interesa a Dios solamente así a veces. För tyvärr så är det så att folket bara ibland eller kanske någon enstaka gång vi har den här känslan, eller vi vill veta av Gud. La semana pasada, hermanito, rogaba yo que Dios nos abriera los ojos espirituales. Förra veckan så bad jag till Gud att han öppnar våra ögon. Para que pudiéramos ver los ángeles de Dios. Så att vi skulle kunna se Guds änglar. Hablábamos de los ángeles que cuidan al pueblo de Dios. Vi talar om Guds änglar, om att de skyddar Jesus söner. Hoy día yo rogaría a Dios que nos dé más hambre de Él para conocer las cosas profundas del Señor. Idag så skulle vi vilja be till Gud att han ger oss mer kunskap om honom, så att vi törstar efter honom. Que tengamos más hambre, ¿verdad?, para vivir conforme a lo que Dios quiere. Att vi hungrar efter honom, efter att få veta mer av honom. Pero Juan el Bautista, volviendo al versículo, él sí que estaba cerquita de Dios. Om vi återvänder till Johannes så visste han av om Gud, han hungrade efter Gud. ¿Y cree usted que la gente que estaba por ahí cerca de Juan el Bautista entendió lo que dijo Juan? Och tror ni att folket som var i närheten av Johannes förstod något av det han sa?
Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Det här är lammet som ska ta bort världens synd. Pero si es Jesucristo, el hijo del carpintero, que viene caminando ahí. Men om han är den här snickarens son. José, si lo conocemos todos, ¿verdad? Vive ahí, y María también, y a los hermanos de Jesús. Vi alla känner till Johannes och Maria och att vi alla känner till dem. Y aquí Juan le está diciendo que es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Och så kommer här Johannes döparen och säger att han är lammet som ska ta bort världens synd. ¿Qué pecado si yo no he pecado nunca? Men vilken synd? Jag har ju aldrig syndat. Muchos tienen que haber pensado de esa forma, decir, ¿qué está hablando? ¿Un cordero? ¿El pecado? Många har väl tänkt så att de inte har syndat något alls. Men vad ska den här lammet tjäna till då? Pecado de los demás tal vez, pero mis pecados no, porque yo no peco nada. Kanske kommer det här lammet att förlåta folk som har syndat, men inte mig, för jag har inte syndat. A mí esto no me afecta. Det här påverkar inte mig. ¿Qué voy a hacer yo con este si este es un simple hombre? Vad ska jag göra med honom om han bara är en simpel man? Hasta el día de hoy, hermanos, la gente sigue pensando de esa forma. En tills idag så tänker folk på detta viset. Y Juan nos da un ejemplo, hermano, de cómo deberíamos nosotros los cristianos comportarnos. Och Johannes han ger oss exempel på hur vi bör agera och vi bör vara som person. ¿De qué hablaba este Juan? Vad talar den här Johannes om då? Hablaba de Jesucristo. Han talar om Jesus. Y a nosotros nos gusta hablar cuando nos encontramos con alguien que hace mucho tiempo no lo hemos visto, que hace mucho calor, que hace mucho frío. Om vi nu stöter på en kompis som vi inte sett på länge, så kanske vi gillar att tala om att det är fint väder, eller att det är varmt, eller något liknande. Que me ha ido mal en el trabajo, o que me ha ido bien en el trabajo. Eller kanske till och med att det har gått dåligt för mig på jobbet, eller att det har gått bra i jobbet. Pero Juan, ¿qué hace? Men vad gör Johannes då? Este es el Cordero de Dios, hablando de Jesucristo. Han säger, se Guds lam som tar bort världens synd. Y habla del pecado del mundo, hermano. Och han talar om världens synd. Eso sí que no se habla hoy en día. Det talar man inte så mycket om i dagen, i nuläget. El pecado, ¿qué pecado? Si estamos todos bien. Om synden, vad har synden med oss att göra om vi nu alla har det bra? Pero Jesucristo vino para eso, hermano, para quitar el pecado del mundo. Men Jesus, han kom just för det, för att ta bort våran synd. Un cordero, hermano, era ofrecido en el tabernáculo, ¿verdad? Día y noche, hermano. Todos los días. Ett lamm var offrat varje dag och natt i templen. Éxodo, hermanito, vamos a ver unos versículos de la Biblia. Om vi går till andra Moseboken. Éxodo 29. Andra Moseboken 29. Verso 38 y 39. Andra Moseboken kapitel 29, vers 38 till 39. Dice así las ofrendas diarias. Och det står så här, den dagliga offret. Esto es lo que ofrecerás sobre el altar: 2 corderos de un año cada día, continuamente. Ofrecerás uno de los corderos por la mañana y el otro cordero ofrecerás a la caída de la tarde. Andra Moseboken 29, 38 till 39. Det dagliga offret. Detta är vad du ska offra på altaren varje dag för all framtid. 2 års gammal lamm. Det ena lammet ska du offra på morgonen och den andra i skymningen. Éxodo 29, verso 38 y 39. Imagínense, hermano, dos corderitos. Kan ni tänka er det här? 2 lamm. Continuamente. Fortsattligen. Todas las mañanas y todas las tardes. Varje morgon och varje natt. Varje kväll. ¿Se imaginan eso, hermano? Kan ni föreställa er det? Por el pecado del pueblo, por la nación. För Guds synd, för nationens synder. Imagina que estuviéramos en eso hasta ahora. Kan ni tänka er om det hade varit ända till idag? Levítico 4:35 dice así, hermano. Om vi går till tredje Moseboken 4 så står det följande. Levítico 4:35. Tredje Moseboken 4:35.
Aquí dice, y le quitará toda su grosura, hablando de un cordero, ¿verdad? Como fue quitada la grosura del sacrificio de paz, y el sacerdote la hará arder en el altar sobre la ofrenda encendida a Jehová, y le hará el sacerdote expiación de su pecado que habrá cometido, y será perdonado. Está hablando, puedes leer. Allt fettet ska han ta ut så som fettet tas ut ur lammet till gemenskapsoffret, och prästen ska bränna det på altaren ovanpå Herrens eldsoffer. Och när prästen bringar försoning för den synd han har begått, får han förlåtelse. Está hablando, ¿verdad?, de un cordero Det talar givetvis om ett lamm que se ofrecía por el pecado personal. som man offrade för sina personliga synder. Si yo pecaba, ¿verdad?, iba y le entregaba a este corderito, ¿verdad?, una hembra sin mancha, ¿verdad?, sin una hembra de cordero, y el sacerdote la sacrificaba. Och om man nu syndar så skulle man bringa det här lammet så att den här prästen skulle kunna offra det här för sina synder. Por los pecados. För sina synder. Y aquí Juan dice, este es el cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Och här säger Johannes döparen, det här är lammet, han som ska förlåta världens synd. Los sacrificios que se hacían diario, de continuo, ¿verdad?, ahora se acababan con Jesucristo. Alla de här dagliga offren som han gjorde, det tog slut nu när Jesus dog. Jesucristo, ¿verdad?, es el sustituto. Jesus ersättaren för lammen. Cuando Abraham, hermano, fue a llevar a su hijo a sacrificarlo, ¿qué pasó? När Abraham skulle offra sin son till Gud. Dios le dijo, ¿verdad?, lleva a tu hijo, ¿verdad?, ya a sacrificarlo. Och då säger Gud att du ska gå dit och offra honom. ¿Se imaginan? Abraham fue, o no fue, sí fue, ¿verdad? Och kan ni tänka er, gick Abraham eller gick han inte? Och lydde så som Gud sa. Génesis 22:13, ¿qué dice? Om vi går till första Moseboken 22:13. Dios ofreció aquí, dice en el 13, entonces alzó Abraham sus ojos y miró, he aquí a sus espaldas un carnero trabado en un zarzal de sus cuernos. Y fue Abraham y tomó el carnero y lo ofreció en holocausto en lugar de su hijo. I första Moseboken 22:13 så står följande: Abraham såg sig omkring och fick då bakom sig syn på en bagge som hade fastnat med hornen i ett snår. Abraham gick dit och tog baggen och offrade den till brännoffer istället för sin son. Dios, ¿verdad?, le dijo a Abraham que sacrificara a su hijo, lo probó y él creyó más y amó más al Señor que a su hijo. Ese niñito que había querido tanto. Här kommer Gud och säger till Abraham att han ska offra sin son. Och Abraham lydde han eftersom han älskar Gud mer än sin son. Y aquí Dios le pone un sustituto. Och här ser vi att Gud stoppar en ersättare istället för sin son. Pone un sustituto, este carnero, ¿verdad?, es un sustituto del hijo. Den här baggen var ersättaren för Abrahams son. Que Dios lo entregó. Som Gud frambar till honom. Som gav honom. De la misma forma, ¿verdad?, Jesucristo es el sustituto de todo esto otro. På samma sätt som Gud tog fram Jesus som ersättare för alla de här lammen. Dice Isaías 53, hermanos. Isaías 53:6. Jesaja 53:6 så står det följande. Isaías 53:6. Jesaja 53. Todos nosotros nos descarriamos como oveja, cada cual se apartó por su camino, mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. Jesaja 53:6. Vi gick alla vilse som får, var och en gick sin egen väg, men all vår skuld lade Herren på honom. Jesucristo, hermano, tomó todo el pecado de nosotros. Dios mismo tomó todo el pecado de nosotros. Jesus tog bort all vår synd. Gud själv, han tog bort all vår synd från oss. Aquí dice, mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. Här står det, men all vår skuld lade Herren på honom.
En Él se llevó todo el pecado. På allting så for alla synderna. Después de haber ayudado a toda la gente, después de haber bendecido, sanado, Efter alla gånger som Jesus hade botat någon eller hjälpt någon, después de haber hecho todo el bien, no hizo ningún mal Jesucristo caminando 3 años por el pueblo. efter att ha gjort bara gott för folket under de här 3 åren som han missionerade, så La gente vino y lo crucificó. kom folket och dödade honom på korset. Lo llevaron ante Pilato, ¿verdad? De tog fram honom inför Pilatus. ¿Y Pilato qué hace? Och vad gör Pilatus då? Yo no me meto en esto, ¿verdad? Es sangre inocente, dice Pilato. Pilatus säger att det här är oskyldigt blod. Han vill inte lägga sig i det här. Esta es sangre inocente, pero bueno, hagan como ustedes quieran. Det här är oskyldigt blod, men nåja, gör som ni vill. Porque la gente era mucha y gritaban. För folket, de var många och de skrek. Tenían poder si eran tanta gente. De hade makt eftersom att de var så många. Así que Pilato, que era el gobernador, ¿verdad? El que dirigía ahí, hizo como el pueblo quiso. Och eftersom att de var så många så gjorde Pilatus efter folkets vilja. Hizo como los demás querían. Han gjorde så som de flesta ville ha det. Muchos cristianos hacen así, hacen como los demás quieren y no hacen como Dios quiere. Många kristna gör likadant så som Pilatus gjorde. De följer efter strömmen. Se dejan llevar por los demás. De låter sig följas så efter folket. Si los demás, ¿verdad? Todos dicen una cosa, pues no será. Och om allt folket säger någonting så kanske man tänker, ja men det kanske är så då. Nosotros no deberíamos hacer así, hermanos. Deberíamos seguir lo que Dios dice, no lo que la gente dice. Vi bör inte vara så som Pilatus. Vi bör följa efter det som Gud säger och inte vad folket säger. Veíamos los las brujitas de Pascua, veíamos los pollitos de Pascua. Eso. Vi såg de här häxorna som folket stoppade upp i varje stad, och de här påskycklingarna. Y porque toda la gente lo hace, ¿verdad, hermanos? Muchos también lo hacen. Och eftersom att det är så många som gör det, så bör vi också göra det. Följa med strömmen. No lo hacemos, hermanos. Men det ska vi inte göra. Vamos a ver, hermanos, los últimos momentos de Jesucristo. Och då ska vi nu ta titt på Jesus sista tider här på jorden. Mateo 27. I Matteus 27. Vamos a leer alto. Vi ska läsa mycket nu. Matteus evangeliet 27. Verso 24 al 54. Vers 24 till 54. Men 27, verso 24. 27. Capítulo 27, verso 24. 27. Dice, viendo Pilato que nada adelantaba, sino que se hacía más alboroto, tomó agua y se lavó las manos delante del pueblo, diciendo, inocente soy yo de la sangre de este justo, allá vosotros. Y respondiendo todo el pueblo dijo, su sangre sea sobre nosotros y sobre nuestros hijos. Entonces les soltó a Barrabás, y habiendo azotado a Jesús, le entregó para ser crucificado. Entonces los soldados del gobernador llevaron a Jesús al pretorio y reunieron alrededor de él a toda la compañía, y desnudándole, le echaron encima un manto de escarlata, y pusieron sobre su cabeza una corona tejida de espinas, y una caña en su mano derecha, y hinchando la rodilla delante de él, le escarnecían diciendo, salve, rey de los judíos. Y escupiéndole tomaban la caña y le golpeaban en la cabeza. Después de haber escarnecido, le quitaron el manto, y le pusieron sus vestidos y le llevaron para crucificarle. Cuando salían hallaron a un hombre de Cirene que se llamaba Simón. A este obligaron a que llevase la cruz. Y cuando llegaron a un lugar llamado Gólgota, que significaba lugar de la calavera, le dieron a beber vinagre mezclado con hiel, pero después de haberlo probado no quiso beberlo. Cuando lo hubieron crucificado, repartieron entre sí sus vestidos, echando suerte para que se cumpliese lo dicho por el profeta. Partieron entre mí sus vestidos y sobre mi ropa echaron suertes. Y sentados le guardaban allí, y pusieron sobre su cabeza su causa escrita, este Jesús, el rey de los judíos.
Entonces crucificaron con él a 2 ladrones, uno a la derecha y otro a la izquierda. Y los que pasaban le injuriaban meneando la cabeza. Y diciendo: tú que derribas el templo y en 3 días lo reedificas, sálvate de ti mismo si eres hijo de Dios. Diciendo: desciende de la cruz. De esta manera también los principales sacerdotes, escarneciéndole con los escribas y los fariseos y los ancianos, decían: a otros salvó, a sí mismo no se puede salvar. Si es el Rey de Israel, descienda ahora de la cruz y creeremos en él. Confió en Dios, líbrele ahora si le quiere, porque ha dicho: soy hijo de Dios. Lo mismo le injuriaban también los ladrones que estaban crucificados con él. Y desde la hora 6 hubo tinieblas sobre la tierra hasta la hora 9. Cerca de la hora 9 Jesús clamó en gran voz diciendo: Elí, Elí, lama sabactani. Esto es: Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Algunos de los que estaban allí decían al oírlo: a Elías llama este. Y al instante, corriendo unos de ellos, tomó una esponja y le empapó de vinagre, y poniéndola en una caña le dio a beber. Pero los otros decían: deja, veamos si viene Elías a librarle. Mas Jesús, habiendo otra vez clamado a gran voz, entregó el Espíritu. Y aquí, el velo del templo se rasgó en 2 de arriba abajo, y la tierra tembló y las rocas se partieron, y se abrieron los sepulcros, y muchos cuerpos de santos que habían dormido se levantaron, y saliendo de los sepulcros después de la resurrección de él, vinieron a la santa ciudad y aparecieron a muchos. El centurión y los que estaban con él guardando a Jesús, visto el terremoto y las cosas que habían sido hechas, temieron en gran manera y dijeron: verdaderamente este era hijo de Dios. Matteus 27, 24, 54, samma på svenska. Då Pilatus såg att ingenting hjälpte utan att oväsendet bara ökade, tog han vatten och tvättade sina händer i folkets åsyn, och han sade: jag är oskyldig till denne mans blod. Ni får själva svara för det. Allt folket sade: hans blod må komma över oss och över våra barn. Då frigav han Barabbas, men Jesus lät han gissla och utlämnade honom till att korsfästas. Därefter tog landshövdningens soldater Jesus med sig in i pretoriet och samlade hela vaktstyrkan kring honom. De tog av honom kläderna och klädde honom i en röd mantel, vred ihop en krona av törne och satte den på hans huvud, och i hans högra hand satte de en käpp. Sedan böjde de knä inför honom och hånade honom och sade: leve judarnas konung. Och de spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. När de hade hånat honom tog de av honom manteln och satte på honom hans egna kläder och förde bort honom till att korsfästas. På vägen ut fann de en man, Simon från Syrien. Honom tvingade de att bära hans kors. Och när de kom till det plats som kallas Golgata, det betyder huvudskalleplats, gav de honom vin att dricka blandat med galla. Han smakade på det men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom, delade hans kläder mellan sig och kastade lott om dem. Sedan satt de där och vaktade honom. Över hans huvud hade man satt upp anklagelsen mot honom. Där stod skrivet: detta är Jesus, judarnas konung. Tillsammans med honom korsfästes 2 rövare, den ena på högra sidan och den andra på vänstra. Det som gick förbi smädde honom och skakade på huvudet och sade: du som bryter ner templet och bygger upp det på 3 dagar, hjälp dig själv om du är Guds son och stig ner från korset. Också översteprästerna och de skriftlärare och de äldste gjorde narr av honom och sade: andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels konung. Han må nu stiga ner från korset, så ska vi tro på honom. Han litar på Gud, nu får Gud rädda honom, och om han har honom kär har han ju sagt: jag är Guds son. På samma sätt blev han också hånad av rövarna som var korsfästa tillsammans med honom. Vid 6:e timmen kom över hela landet ett mörker som varade ända till 9:e timmen. Och vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig? Några av dem som stod där hörde det och sade: han ropar på Elia. En av dem sprang genast och tog en svamp, fyllde den med strutvin och fäste den runt ett spö och gav honom att dricka. Den andra sade:
låt oss se om Elia kommer och hjälper honom. Men Jesus ropade ännu en gång med hög röst och gav upp andan. Och se, då brast förlåten i templen i 2 delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade. Gravarna öppnades och många heliga som hade insomnat fick liv i sina kroppar. De gick efter hans uppståndelse ut ur graven och kom in i den heliga staden och visade sig för många. När officeren och de som tillsammans med honom bevakade Jesus såg jordbävningen och det som hände, blev de mycket förskräckta och sade: denne var verkligen Guds son. Así, hermano, la vida de Jesucristo fue maravillosa. Och så var La vida de och Jesucristo. Jesus liv var väldigt fint, det var, Pero la muerte fue terrible. men hans död var väldigt förfärlig. Terrible, hermanos, la muerte, la forma de morir. På det är väldigt hemskt, det sättet på hur Jesus dog. Una muerte en solitario. En död helt ensam. Dice ahí que la gente pasaba por ahí y se reían de él. Det står att folk gick förbi honom och hånade honom. Solitario, la muerte de Jesucristo. En ensam död. Jesus Kristus död var ensam. Los discípulos se fueron, ¿verdad? Lärjungarna, de for iväg. Y aquí vemos cómo Jesucristo fue golpeado, cómo le pegaron, cómo se rieron. Här ser vi hur de slog honom, hur de hånade honom, hur de spottade på honom. Todos le pegaban, ¿verdad? Y ahí Pilatos, ¿verdad? Hagan como ustedes quieran. Allt det här folket, de hånade Jesus, och Pilatus, han sa till folket att de får göra hur de vill. Y ahí fue nuestro Señor crucificado. Och där var våran Herre korsfäst. En solitario, como dice el verso 46. Och i ensamhet, som det står i 46. Cerca de la hora novena, Jesús clamó a gran voz diciendo: Elí, Elí, lama sabactani. Esto es Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Och vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig? Dios lo deja solo, Dios el Padre, ¿verdad? Lo deja solo, y Jesucristo solo se lleva el pecado de todo el mundo. Här säger vi att Gud lämnar Jesus helt själv, så att Jesus fick all världens synd på honom. Todo el pecado lo llevó Jesucristo solito. All världens synd fick Jesus ta på sig helt själv. Y cosas increíbles ocurrieron cuando Jesucristo está muriendo. Och förunderliga saker skedde då Jesus dog. Vamos a ver estas cosas extrañas que ocurrieron cuando Jesucristo está muriendo. Och vi ska titta nu på de saker som skedde då Jesus dog. Dice en el versículo 45, y desde la hora sexta, och i vers 45 så står det: vid 6:e timmen hubo tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora novena. Vid 6:e timmen kom över hela landet ett mörker som var ända till 9:e timmen. O sea que hubieron tinieblas desde las 12 del mediodía hasta las 3 de la tarde. Det vill säga att det kom ett mörker från 12 till 3 just den dagen. Podríamos decir que todo se quedó en tinieblas cuando Jesucristo muere. Vi kan säga att allting vart mörkt och Jesus dog. Como cuando Dios habló al pueblo de Israel, ¿verdad? En el monte Horeb, ¿qué hubieron? Hubieron tinieblas, dice la Biblia. Så som då Herren kom till berget Horeb, och då stod det att ett mörker kom över berget. No se pierdan de Mateo 27, hermano, y miremos un rapidito de Deuteronomio 4:11. Tappa inte bort den här bibelstället. Vi ska komma tillbaka till det senare, men vi ska nu gå till Deuteronomio 4:11. Till 5:e Moseboken 4:11. Femte Moseboken 4:11. Femte Moseboken 4:11. La experiencia de Israel dice aquí en Horeb, ¿verdad? Cuando Dios se presenta sobre ellos y dice: y os acercaréis y os acercasteis y os pusisteis al pie del monte, y el monte ardía en fuego hasta el medio de los cielos, con tinieblas, nube y oscuridad. Det står följande: ni trädde då fram och stannade vid bergets fot. Bergen brann i eld ända upp till himlen, och där var mörker, moln och tecken. Cuando Dios habló al pueblo de Israel, ¿verdad? Cuando se le presentó al pueblo de Israel ahí en el monte Horeb, ¿verdad? Hablándoles a ellos, ¿verdad? Y mostrándole el pacto el antiguo pacto.
¿Qué dice aquí? Då Gud kom till och visade sig för sitt folk, så står det att det här skedde, att ett mörker kom över berget. Con oscuridad, ¿verdad? Se presentó Dios ahí. Tinieblas subieron cuando Dios viene con su pacto. Och här kommer då Herren i ett mörker och frambar sin pakt med folket. El antiguo pacto, el antiguo testamento, ¿verdad? De gamla pakterna som finns i Gamla testamentet. Y ahora cuando viene el nuevo pacto, cuando el nuevo pacto se consolida, se inicia, se consolida, ¿cómo se dirá eso en sueco? Nu när den nya pakten kom och entonces hay oscuridad. Då framställdes, så kom det nya mörkret. Aquí dice que hay oscuridad, hermano. Här står det att det fanns ett mörker. Qué terrible, hermano. La luz del mundo que vino a alumbrar a toda nación, a toda la gente. Världens ljus, han som kom som en ödmjuk person para ayudar a toda la gente, för att hjälpa allt folk, muere en oscuridad. Han dör i mörker. La luz se apagó. Ljuset släcktes. Y ahora, hermano, sin los creyentes del mundo, el mundo estaría en esta oscuridad. Och nu i den här världen, om inga kristna hade funnits, så hade världen varit i detta mörker. Esta oscuridad que duró un tiempo ahí, ¿verdad? Esta es una oscuridad espiritual que hasta el día de hoy sigue. Det här är ett mörker som än till idag fortsätter att vara mörkt. Cuando Cristo nació, ¿verdad? Una estrella alumbró. Och när Jesus föddes så lystes en stjärna. Una gran estrella que alumbraba mucho más que todas las otras estrellas, dice la Biblia. I Bibeln så står det att då Jesus föddes så tändes den här stjärnan som lyste ännu mer än varje stjärna som fanns. Y ahora en la muerte de Jesucristo, ni el sol pudo alumbrar, hermano. Och nu när Jesus dog så kunde inte solen lysa upp det mörka. Cuando la gente se olvidó de Jesucristo y lo dejó de lado, la oscuridad vino a la tierra. Då folket lämnade Jesus åt sidan och inte följde honom, som kom det här totalmörkret. Y espiritualmente seguimos en esa oscuridad, hermano, el mundo. Och andligt så fortsätter det här mörkret att vara. Se necesitan a los cristianos, hermano, que lleven la luz a la gente. Det behövs mer ljus här i världen som lyser. Mer kristna som lyser, som reflekterar. Porque aunque estamos viendo que llega el veranito aquí, ¿verdad? Está llegando el verano, hace calor, están los días más claros. Fastän det nu håller på att bli sommar och allt håller på att bli varmt och fint och soligt, så la oscuridad espiritual sigue allá afuera, hermano. Så fortsätter den här andliga mörkret utanför. Y esta es una forma de demostrar, ¿verdad? La oscuridad espiritual. Och det här är ett sätt på att visa det andliga mörkret som finns. Desde las 12 hasta las 3, todo en oscuridad en la tierra. Från 12 till 3 så fanns det total mörker i världen. Oscuridad, hermano. Ett mörker. ¿Qué más pasó cuando Jesucristo muere? Vad mer hände då Jesus dog? El templo se rasgó. El velo del templo se rasgó. Templet gick itu på två delar. El velo del templo se rasgó. Templet gick sönder på två delar. ¿Y cómo se rasgó? Och hur gick den sönder då? ¿Cómo? De arriba abajo. Och den gick sönder uppifrån och neråt. Mateo 27, donde estábamos ahí en el verso 51. Om vi går till Matteus, ahí donde estábamos, vart vi var, Matteus 27, verso 51. Vers 51. ¿Sí? Y aquí el velo del templo se rasgó en dos, de arriba abajo. Mateo. Matteus 27. Och se, då brast förlåten i templet i två delar, uppifrån och ner. Jorden skakade och klipparna rämnade. En el templo, ¿verdad? El templo de Dios había un lugar santo y un lugar santísimo. Och i templet så fanns det en helig plats.
Y al lugar santísimo, hermanos, solamente el sumo sacerdote podía entrar. Och i den heliga delen av templet så kunde endast prästerna komma in. Y entre el lugar santo y el lugar santísimo había un velo. Och mellan den heliga och den heliga och den allra heligaste platsen i templet så fanns det este velo. Det här el velo que leíste en 51. Och då kom den här, då bröts templet i två delar. ¿Dónde está el 51? ¿Y cómo se llama? Okay. Y a este lugar santísimo solamente el sumo sacerdote podía entrar, hermano. Och i den här allra heligaste platsen så kunde endast prästerna komma in. Vamos a seguir leyendo la Biblia, hermano. Dice en Hebreos 9. Vi ska fortsätta läsa och det står i Hebreerbrevet 9. 9, verso 1 al 7. Hebreerbrevet 9, vers 1-7. Hebreos 9, verso 1 al 7. Hebreerbrevet 9, 1-7. Dice así: ahora bien, el primer pacto tenía ordenanzas de culto y un santuario terrenal, porque el tabernáculo estaba dispuesto así. En la primera parte, llamada lugar santo, estaba el candelero, la mesa y los panes de la proposición. Tras el segundo velo estaba la parte del tabernáculo llamada el lugar santísimo, el cual tenía un incensario de oro y el arca del pacto cubierta de oro por todas partes, en la que estaba una urna de oro que contenía el maná y la vara de Aarón que reverdeció y las tablas del pacto, y sobre ella los querubines de gloria que cubrían el propiciatorio, de las cuales cosas no se puede ahora hablar en detalle. Así pues, dispuestas estas cosas en la primera parte del tabernáculo, entran los sacerdotes continuamente para cumplir los oficios del culto. Pero en la segunda parte, solo el sumo sacerdote, una vez al año, no sin sangre, la cual ofrece por sí mismo y por los pecados de ignorancia del pueblo. Hebreerbrevet 9, 1-7. Det första förbundet hade alltså sin föreskrift för gudstjänster och sin jordiska helgedom. I tabernaket inreddes ett främre rum som kallades det heliga. Där stod ljusstaken och bordet med skådesbröden. Och bakom den andra förlåten fanns ett rum som kallades den allra heligaste. Dit hörde det förgyllna rökelsealtaret och förbundsarken som på alla sidor var överdragen med guld. I den fanns en guldkruka med manat, Arons stav som hade grönskat och förbundets tavlor. Ovanpå arken stod det härlighetens keruber som överskuggade nådastolen. Men detta ska jag inte nu gå in på i detalj. Så blev det ordnat. I den främre rummet går alltid prästen in och förrättar sin tjänst. I det andra rummet går endast översteprästen in en gång om året, och då aldrig utan blod, som han bär framför för sina och för folkets oavsiktliga synder. Por los pecados del pueblo entraba el sacerdote una sola vez al año a este lugar. För folkets synd så gick översteprästen in i det här rummet en gång om året. Y dice aquí al final en el verso 7, por los pecados de ignorancia del pueblo. Och här står i vers 7 så står det för folkets oavsiktliga synder. Pecados que se hacían, verdad, por no saber, por no conocer la ley. Synder som gjordes för att de inte visste av lagen. ¿Cuántas veces nosotros también pecamos por ignorancia, por no conocer las palabras del Señor? Och hur många gånger har inte vi syndat för saker vi har varit omedvetna om? Pero eso es tema de otra predica. Men det är ett tema för en annan predikan. Pero hermano, una sola vez podía entrar este sumo sacerdote, nadie más podía entrar al lugar santísimo. En gång om året så kunde den här översteprästen komma in i det allra heligaste rummet. Pero ahora este lugar, que es esto que separaba, el velo que separaba el lugar santo del santísimo, es roto. Men nu när den här förlåten som fanns mellan det heliga rummet och det allra heligaste rummet gick itu, se rompe esto y ahora se puede entrar al lugar santísimo. Och nu så går då går förlåten sönder, och då kan vem som helst komma in i det allra heligaste. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, ¿verdad? Fue aceptado por Dios. Det lammet som skulle ta bort världens synd vart accepterad av Gud.
Y entonces, hermano, ¿y cómo se rompe? De arriba abajo. Och hur går den sönder? Uppifrån och nedåt. Dios rompe de arriba abajo. Gud tog sönder den här förlåten uppifrån till ner och nedåt. Desde el cielo hasta la tierra. Från himlen till jorden. No es que el hombre mismo rompe desde la tierra hasta el cielo y puede entrar. Dios mismo lo rompe del cielo a la tierra. Det är inte så att folket själva tog sönder det som skilde de här rummen nerifrån och uppåt. Det var Gud som tog sönder uppifrån och nedåt. Esto es una demostración, ¿verdad? Que es Dios quien hace esto. Det här representerar då att Gud var den som tog sönder Del cielo a la tierra. från himlen till jorden. De arriba abajo. Uppifrån till ner. Y ahora, hermanos, se puede entrar al lugar santísimo. Todos los creyentes pueden entrar al lugar Och nu så santísimo. kan alla de heliga, de kristna, kan komma till det allra heligaste. Todos los que tienen a Jesucristo en su corazón pueden acercarse a Dios, a lo más cerca de Dios, ¿verdad? Si viven una vida santa. Nu så kommer alla kristna, alla som tror på Herren, som har Herren i sitt hjärta, som har Jesus i sitt hjärta, får veta av Guds ord och får vara närmare honom. Usted y yo, cualquiera de nosotros podemos acercarnos a Dios, ¿verdad? Si tenemos a Jesucristo en nuestra vida. Du och jag kan komma närmare Gud om vi accepterar Jesus som vår Herre. Si tenemos a Jesucristo en nuestra vida, podemos ir ahí cerquita de Dios. Om vi har Jesus i våra hjärtan, om vi accepterar honom som vår Herre, så kan vi komma närmare Gud. ¿Qué más ocurrió, hermanos? Dice ahí en el mismo versículo 51, estamos en Mateo, ¿verdad? Mateo 27. En el mismo verso 51 dice aquí, y la tierra tembló y las rocas se partieron. Om vi går tillbaka till Matteus 27, så står det i 27:51, så står det i samma vers följande, och jorden skakade och klipporna rämnade. Cuando Dios entregó las leyes ahí en el monte, ¿verdad? La tierra se estremeció. Då Gud tog fram de här lagarna i Gamla testamentet, i berget Horeb, så står det att det finns ett skalv. La tierra tembló, dice la Biblia ahí en Éxodo, dice que cuando Dios entrega las tablas, ¿verdad? Entrega las leyes al pueblo de Dios, la tierra se estremece. Då Gud kom fram med de här lagarna, så står det att jorden skakade. En el monte Sinaí, ¿verdad? Se tembló todo cuando Dios entrega På berget Sinai så skakade hela berget. ¿Se acuerdan de eso? Kommer ni ihåg av det? Sí. Bien. No tenemos que verlo entonces. Vi behöver, om nu alla har sett den, så behöver vi inte se om den igen. Pero aquí dice, hermano, que cuando Jesucristo muere, el templo, el velo se rasga de arriba abajo y hubo un temblor, ¿verdad? Y las rocas se partieron. Här står det, då Jesus dog så brast templet i två delar, uppifrån och ner, och jorden skakade och klipporna rämnade. Se rompieron las piedras. ¿Imagina una piedra que se rompa? Kan ni, stenen gick sönder. Kan ni tänka er då de här stenarna, de här klipporna gick sönder? Debe sonar fuerte. Det borde ha låtit högt. Cuando una piedrita chica se quiebra, suenan así por el calor, explotan. Och när en sten är utsatt för mycket hetta, så går den sönder i två. ¿Alguien ha quebrado alguna piedrita chica con calor? Finns det ingen som gjort så att en sten går sönder i två delar med hjälp av hetta? Nadie juega así. Le echan una piedra a la fogata y explotan, ¿no? Ingen som har gjort det. Suena fuerte. De låter högt. Solo yo, nadie más. Pues sí, una piedra al quebrarse suena fuerte, ¡pam! Se rompe la piedra. Då en sten går sönder i tu, så låter det väldigt högt. Y aquí estas rocas se partieron, dice aquí. Vad står det? Att den här stenen gick sönder, de här klipporna rämnade. Cuando Jesucristo unos días antes, poquitos días antes, cuando entró la entrada triunfal a Jerusalén, ¿verdad? Entra y la gente se pone a cantarle, bendito el que viene en el nombre de Jehová. Då Jesus kom in till Jerusalem, så sjöng allt folk tillbad honom, och då han kom dit. Unos días antes toda la gente le había dicho bendito el Señor cuando viene entrando a Jerusalén, ¿se acuerdan eso? La entrada triunfal, y le ponen palmas y le ponen las capas en el suelo y Jesucristo entra. Kommer ni ihåg då Jesus kom fram
till Jerusalem, och då folket tillbad dem och sa att välsigna vare Herren, för han har kommit till Jerusalem, och stoppade palmblad på vägen vart han gick, och deras mantlar på vägen, så att han skulle komma fram. Y los fariseos, como siempre, se enojan, ¿verdad? Que les da la envidia, ¿verdad? De Jesucristo, y le dicen, dígale a los discípulos que se callen. Och som vanligt så tar fariseerna illa upp och ber Jesus att tysta folket. ¿Y qué dice Jesucristo? Och vad säger Jesus då? Si estos callaran, ¿verdad? Hasta las piedras hablarían. Och då säger Jesus då, om folket hade tystnat så hade till och med stenarna klagat. Y ahora toda la gente se había quedado callada. Och nu har allt folket tystat. Los discípulos se habían callado. Och folket hade tystat. Los que seguían a Jesucristo ahora, Él estaba crucificado, estaban callados. Och de som hade tagit död på Jesus, de som hånade Jesus, de hade tystat. De som tillbad honom förut. ¿Y qué ocurre? Dice el verso Men 51. vad hände då? Det är det som står i vers 51. Al final. Y las rocas se partieron. Och det står att klipporna rämnade. No dice que fue con estruendo, pero cuando una roca se rompa tiene que sonar. Och det står inte om hur den gick sönder. Det står endast att klipporna rämnade, men det borde ha låtit väldigt högt. Las rocas estaban proclamando a Jesucristo. Klipporna, de klagade. Hermano, no dejemos hablar de Jesucristo. Bröder, vi bör inte sluta prata om Jesus. No dejemos de hablar de nuestro Señor. Vi bör inte sluta tala om vår Herre. Aquí la gente toda se fue callada, nadie habló nada, nadie defendió a Jesucristo. Här på den här, då Jesus dör, så var det ingen som skyddade Jesus. Y las rocas tuvieron que sonar y con estruendo romperse. Och klipporna och jorden var tvungen att säga någonting. Hablemos de Jesucristo a las personas, hermano. Vi bör tala om Jesus till folket utanför. Hablar a tiempo y a destiempo. Cuando tenga gana y cuando no tenga gana. Vi bör då vi har orken och då vi inte har orken. Hablar de Jesucristo. Tala om Jesus Kristus. Dice el verso 54. Det står i vers 54. Samma kapitel. Dice el centurión y los que estaban con él guardando a Jesús, visto el terremoto y las cosas que habían sido hechas, temieron en gran manera y dijeron, verdaderamente este era hijo de Dios. Samma kapitel, vers 54. När officeren och de som tillsammans med honom bevakade Jesus såg jordbävningen och det som hände, blev de mycket förskräckta och sade, denne var verkligen Guds son. Así es hasta el día de hoy, hermano. Mucha gente dice, sí, Jesucristo es el Hijo de Dios. Många idag säger att det är på samma sätt. De säger, ja, jag tror på Jesus. Sí, Jesucristo tiene que haber sido el Hijo de Dios. Ja, Jesus bör ha varit Guds son. Pero aparte de eso, nada más. Men förutom det så är det inte mycket mer. La vida de la gente que dice que sabe de Jesucristo no muestra en realidad. Folket som säger att de tror på Jesus, att de följer Jesus, visar inte på något sätt i deras liv. No se muestra que Jesucristo está en ellos. De visar inte att Jesus finns i dem. Mucha gente en el día de hoy dice, ¿verdad? Sí, Jesucristo es el Hijo de Dios. Många folk säger på detta vis att de tror på Jesus här, på att Jesus är Herren. Men inte visar det. Viven como la gente del mundo. De bor som världen. Muchos dicen saber, pero pocos son los que se comprometen con Jesucristo. Många är det som säger att de är från Jesus Kristus, men få av dem är de som agerar. De nada les sirve a este centurión y a los que estaban por ahí haber dicho, sí, este era el Hijo de Dios. Till inget tjänar de här officerarna som såg på och som trodde efteråt. Si no tienen a Cristo en su corazón. Om de inte har Jesus i sitt hjärta. Si no lo tienen como su Señor y Salvador. Om de inte har det som Jesus som sin Herre och som sin frälsare. Lucas 23:48 dice i Lucas que la gente ahí se golpeaba el pecho. Lucas 23:48. Lucas 23:48. Y toda la multitud de los que estaban presentes en este espectáculo, viendo lo que había acontecido, se volvían golpeándose el pecho. Allt folket hade samlats för sig på, och det slog sig för bröstet när de såg vad som skedde och vände hem igen. Se volvían golpeándose el pecho. De gick tillbaka
och slog sig själva på bröstet. Hoy día muchos hacen igual, hermano. Och idag så är det många som gör likadant. Muchos hacen igual, ponen tal vez un dibujito de Jesucristo crucificado, Många kanske stöter på upp någon bild på Jesus då han är korsfäst. pero en su vida siguen igual. Men deras liv fortsätter som vanligt. Aquí la gente se golpeaba en el pecho, oh, qué terrible, pero nada. Här står det att folket klagade och de slog sig själva på brösten för att de var ledsna, men inte mycket mer än det. No dice nada más que se volvieron a Dios, ni se convirtieron, ni que se bautizaron, nada. Det står ingenting om att de omvände sig eller att de döpte sig efter det här eller något liknande. Det står bara att de gick hem. Igual siguen el día de hoy, hermano. Likadant är det idag. Qué triste lo que pasó. Det är väldigt synd det som händer. Sí, pobrecito Jesús que le pegaron y Stackars Jesus som de tog död på, som de slog och hånade honom innan han dog. sigo viviendo igual. Och sen så fortsätter de leva som vanligt. Volvemos a nuestro Mateo, capítulo 27. Om vi går tillbaka till Matteus evangeliet 27. Ya no nos queda mucho, hermanos, si se están durmiendo. Och nu är det inte mycket kvar om ni nu håller på att somna. Mateo 27, versos 52-53. Matteus evangeliet 27, 52-53. Y se abrieron los sepulcros y muchos cuerpos de santos que habían dormido se levantaron y salieron de los sepulcros después de la resurrección de él. Vinieron a la ciudad santa y aparecieron a muchos. Gravarna öppnades och många heliga som hade insomnat fick liv i sina kroppar. De gick efter hans uppståndelse ut ur gravarna och kom in i den heliga staden och visade sig för många. Esto, hermanos, es una especie de figura de lo que va a venir, de la resurrección de los cuerpos. Det här är likt ett smakprov på det som kommer ske i framtiden. La resurrección, hermanos, de los cuerpos. Här står det att kropparna återuppstod här. Att de Cuando Cristo venga por los suyos, ¿verdad? Y los cuerpos de los creyentes resuciten, los que se han muerto. Och här står det då Jesus kommer, så kommer han att ta med sig alla som har dött, alla kropparna som finns kvar, ta med sig upp. Cuando Jesucristo venga por segunda vez, ¿verdad? Sin pecado, a buscar a su pueblo santo. Då Jesus kommer för andra gången utan synd och hämtar sitt folk. Y entonces se van a llevarse al cielo, ¿verdad? Los cuerpos de los que han muerto en Cristo. Och då så ska alla kropparna som har dött för Gud att komma upp till himlen. Esa es la primera resurrección, hermano. Och det var den första återuppståndelsen då. La primera resurrección. Första återuppståndelsen. Ahí dice, si miramos un poquito, hermano, en 1 Corintios 15. Om vi tittar lite på Korintierbrevet. 1 Corintios 15, versos 51 al 53. Första Korintierbrevet, vers 15-51. Dice así: he aquí, os digo un misterio, no todos dormiremos, pero todos seremos transformados en un momento, en un abrir y cerrar de ojos, al final de la trompeta, porque se tocará la trompeta y los muertos serán resucitados incorruptibles y nosotros seremos transformados, porque es necesario que esto corruptible se vista de incorrupción y esto mortal se vista de inmortalidad. Första Korintierbrevet 15, 51-53. Se, jag säger er en hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas. I ett nu, på ett ögonblick vid den sista basunens ljud. Ty basunen ska ljuda och den döda ska uppstå odödliga och vi ska förvandlas. Ty den förgängliga måste kläs i oförgänglighet och det dödliga kläs i odödlighet. ¿Verdad? Cuando Cristo venga, ¿verdad? El último momento, cuando suene la trompeta final, då Jesus kommer tillbaka här efter sista basunen ljudet, va a venir a buscar a su pueblo. så ska han hämta sitt folk. Y los que han muerto ahora esperando tal vez en él, ¿verdad? Que se han ido al cielo, los cuerpos de los muertos van a ser resucitados. Och de som har dött innan andra återuppståndelsen, så kommer de säkerligen att hämtas av Jesus. Y esta es la primera resurrección, hermano. Och det här var den första återuppståndelsen. Vamos a ver Apocalipsis, hermano. Om vi går till Uppenbarelseboken, Capítulo 20. kapitel 20, Nos da un poquito más de claridad. så kommer det att upplysa oss lite mer.
Uppenbarelseboken 24-6. Dice en verso 4 al 6. Y es Juan, ¿verdad? Que dice: y vi tronos y se sentaron sobre ellos los que recibieron facultad de juzgar, y vi las almas de los decapitados por causa del testimonio de Jesús y por la palabra de Dios, los que no habían adorado a la bestia ni a su imagen, y que no recibieron la marca en su frente ni en sus manos, y vivieron y reinaron con Cristo 1000 años. Pero los otros muertos no volvieron a vivir hasta que se cumplieron 1000 años. Esta es la primera resurrección. Bienaventurado y santo el que tiene parte de la primera resurrección. La segunda muerte no tiene potestad sobre esto, sino que serán sacerdotes de Dios y de Cristo y reinarán con él 1000 años. Uppenbarelseboken 20, vers 4-6. Och jag såg troner, och det som satt på dem fick rätt att döma. Och såg deras själar som hade halshuggits därför att de hade vittnat om Jesus och förkunnat Guds ord och inte tillbett vid vilddjuren och dess bild och inte tagit emot dessa märken på pannan eller handen. De levde och regerade med Kristus i 1000 år. Men de andra döda levde inte förrän 1000 åren hade gått. Detta är det första uppståndelsen. Salig och helig är den som har del i det första uppståndelsen. Över dem har den andra döden inte någon makt, utan det ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. Hermano, la primera resurrección, bienaventurado el que está en eso. Afirmémonos del Señor para tener parte en esta, si es que nos morimos antes que el Señor venga. Salig är den som tror på Herren innan den första uppståndelsen sker, står det här. Hermano, que el Señor nos tenga, ¿verdad? Estemos firmes cuando el Señor venga, si estamos vivos. Dios quiera que estemos vivos y el Señor venga pronto. Jag uppmanar dig till att vara ståndiga och hålla fast vid Guds ord och ha Jesus i er hjärtan innan detta sker, så att ni inte kommer dö. Y los hermanitos que han muerto, ¿verdad? Creyendo en el Señor, bueno, van a estar en la primera resurrección. Och de bröder som har dött innan det här, de kommer återuppstå efter eller under första återuppståndelsen. Resurrección de los cuerpos, hermano, no del espíritu. Det här är då uppståndelsen, då kroppen uppstår då, och inte anden. Volvemos a nuestro Mateo y ya nos queda poquito. Om vi nu går tillbaka till Matteus. Aquí dice, hermano, que Cristo, bueno, aquí no dice, pero en otra parte de la Biblia dice que Cristo fue el primero en resucitar. Och här det står inte här, men det står en annan ställe i en annan bibelvers att Jesus var den första som kom till himlen. El primero en ir al cielo, ¿cierto? Den första som kom till himlen. Por eso dice aquí en el verso 53. Därför står det i vers 53. Y saliendo de los sepulcros después de la resurrección de él. Det står, det gick efter hans uppståndelse ut ur gravarna och kom in i den hela staden och visade sig för många. Esta figura, esto que se muestra como un anticipo de la resurrección, ocurre después de que Jesucristo ha resucitado. Allt det här sker efter att Jesus återuppstår. Inte före, men efter. Y saliendo de los sepulcros después de la resurrección de él. Efter Jesus uppståndelse. Hay mucho más que ver, hermanos, sobre Jesucristo. Det finns jättemycket mer att se om Jesus Kristus. Pero si volvemos a nuestro Juan 1:29. Men om vi går tillbaka till Johannes. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Se Guds lam som tar bort världens synd. Por eso vino Jesucristo. Därför kom Jesus Kristus. A quitar el pecado de nosotros, a quitar el pecado de nuestros familiares, a quitar el pecado de toda la gente, hermano. Jesus kom hit för att ta bort våran synd, våra bröders synder, våran familjs synder, hela världens synd. No quedó muerto, sino que resucitó, ¿verdad? El tercer día, en un día como hoy. Han låg inte kvar död, men han återuppstod. Un día como hoy resucitó Jesucristo. En dag som denna återuppstod Jesus. Y ahí está en el cielo, hermano. Och där är han i himlen. Y él quita el pecado, como dice aquí, el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. A toda la gente que se acerca a él le quita el pecado, pero la gente tiene que acercarse a él. Och så som det står att att Jesus kom som ett lamm som tog bort våran synd, men endast till de som tror på Gud, som tror på Jesus och har honom som sin Herre. Tiene que tener a Jesucristo como Señor y Salvador. Hay que decirle a la gente que sin Jesucristo como Salvador, pues no le sirve esto que dice aquí, el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo.
Om en kristen inte erkänner Jesus som sin Herre och om han inte sprider budskapet, så kommer han inte ta del utav denna förlåtelsen. El último versículo que vamos a ver, hermanos, está ahí en Apocalipsis 7:9. Och sista versen vi ska läsa, den finns här på skärmen. Apocalipsis 7:9. Uppenbarelseboken 7:9. Hablando de este cordero. Den talar om det här lammet. Después de esto miré, y he aquí una gran multitud, la cual nadie podía contar, de todas naciones y tribus y pueblos y lenguas, que estaban delante del trono y en la presencia del cordero, vestidos de ropas blancas y con palmas en las manos. Uppenbarelseboken 7, vers 9. Därefter såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna, av alla folkslag och stammar och länder och språk. Det stod inför tronen och inför lammet, klädda i vita kläder och med palmblad i händerna. Amén. Yo creo que nos faltan más amén, hermano. Así sea. Amén, hermano. De todas naciones, dice aquí. Det står att från alla nationer. Gran multitud de todas partes. En stor skara från hela världen. De tribus y pueblos y lenguas, diferentes lenguas. Från folkslag, stammar, länder och språk. Que estaban delante del trono. Som var framför tronen. En la presencia del cordero. I lammets närhet. Men ellos estaban vestidos de ropa blanca. De var klädda i vita kläder. Eran cristianos. De var kristna. Con palmas en las manos, pero vestidos de ropa blanca. Med palmblad i händerna och med vita kläder. Eran cristianos de verdad. Son cristianos de verdad. De var riktiga kristna. De är riktiga kristna. No esos cristianos de a veces de entre comillas cristianos. Och de är inte de här kristna som tror ibland. Los que tienen las ropas blancas, los que han aceptado a Jesucristo, los que siguen al Señor, pues estarán allá. Det är de med vita kläder, de som tror på Herren, de som följde Herren och gjorde efter honom. No son esos que viven como el mundo vive. Det är inte de som lever så som världen lever. Muchos se dicen cristianos, pero pocos siguen al Señor. Många säger att de är kristna, men det är få som följer honom. Aquí dice que los que tenían las ropas blancas estaban allá en el cielo. Här står att de som hade vita kläder var de som var i himlen. Y hoy podemos, hermano, todos nosotros, ¿verdad?, limpiar nuestra ropa a través de Jesucristo y tener ropas blancas. Och här nu så kan vi tvätta våra kläder så att de blir vita och vi följer Jesus. Tenemos que, si nosotros sabemos de esto, contarle a los demás hermanos. Om vi vet av det här så bör vi tala till folket. No todo aquel que dice Señor, Señor entrará en el reino de los cielos. Inte de som ropar efter Herren kommer till himlen. Sino que los que hacen la voluntad de Dios. Men de som gör efter Guds vilja, de är de som kommer till himlen. Y eso es lo más maravilloso, hermano. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo es para todos los que se acercan a él. Och det är det finaste med det här, att varje de som söker efter Jesus, de som gör efter Jesus, de kommer till himlen. Y ahí está, en el cielo está esperándonos, hermano. Och där är han väntar på oss där i himlen. Amén, hermano. Que Dios les bendiga. Gud välsigna. Amen.